Jens Hultén, följ Jens Hultén. Hade framgången kommit vid 25 hade jag supit bort den. Jens Hultén har brottats med James Bond, misshandlat Tom Cruise, spelat skrämmande skurk mot Johan Falk. Nu ska han sjunga och dansa med Peter Jöback. Spelar också huvudrollen i en politisk thrillerserie med Vera Vitali och Christer Henriksson. Hade det här kommit när jag var 25 år hade jag inte fixat framgången. Då hade jag supit bort det, säger Jens Hultén. Jens Hultén, 54, har en stor i Hollywood-äventyret Alfa, som har biopremiär 21 september. Och i SVT:s julsatsning, Systrar, spelar han och Livia Millhagen maka på 1960-talet, först ut där, Ingen utan skuld. Politisk dramatriller i 8 delar kring svensk vapenexport. Jens Hultén spelar en tidigare torped som gömt sig utomlands i 30 år och ändrat sitt liv till en fridens man. Händelse för honom tillbaka till Stockholm och skumma vapenhandlare, den var skitkul att göra. Serien bygger inte så mycket på klischer. Jag spelar en kille man kunde plocka fram flera nyanser på. Du har arbetat med regissören Charlotte Brännström tidigare, ja, i Wallander Hämnden. Det var hon som sa, ring Jens, när de letade skådespelare. Jag sa ja direkt när jag läste manus, det är så nära, Homeland, och The Americans, vi kan komma med våra budgetar. Visst är du med i 2 Wallander-filmer och spelar olika män? Ja, det var ingen som märkte det. När jag fick hem den, var det ingen som kom ihåg att jag varit med tidigare och jag var glad för alla jobb jag fick på den tiden. Men Christer Henriksson sa när vi filmade, har inte du varit med förut? Han har en viktig roll även i Ingen utan skuld. Ja, det var kul att möta honom här. Det är underbart att sätta Christer som transvestit klockren. För många är han Wallander precis som du är gangstern Seth Rydell i Johan Falk-filmerna. Tack vare att jag spelar Seth har jag fått ett erkännande och helt andra roller. Jag har precis avslutat Systrar för SVT. Den utspelas 1968 och ska visas i jul. Jag spelar en pappa på den tiden, med hårbågade glasögon och backslick och inte ett uns våld i sig. Du var sevärt som ishockeytränaren Kör Lindström också i Finska 95. Det var jättekul, även om jag inte alls ser ut som Kör. Man vill inte göra en imitation. Och nu släpps Alfa. En hövding som tämjer en varg. Det handlar om 2 byar som ska ut och jaga för 20 000 år sedan. Vi pratar påhittat Cro-Magnon och fick hjälp av språkforskare. Jag spelar Xi, hövdingen i ena byn. Du har gjort tunga internationella roller redan, i Skyfall och Mission Impossible, Rogue Nation. Jag har inget att skämmas för där. Och nu står jag på cirkus och repeterar med Peter Jöback. Peter vill berätta in historien med nyskrivna texter och låtar. Marianne Mörk och Gunilla Backman är också med. Jag sjunger och dansar och agerar. Peter kallar det popteater. Är du duktig på att välja jobb själv, eller har du bra rådgivare? Det är mest min egen fingertoppskänsla. Jag har tur och blir erbjuden coola grejer. Min agent Laura vill att jag gärna filmar mer utomlands, av omtanke om mig. Men jag vill gärna jobba här hemma och på scen. Det är angenäma bekymmer, roller som den i Systrar, eller Ingen utan skuld blir jag inte erbjuden i utlandet. Som skådespelare får jag bättre grejer hemma. Du har också varit med i komedier som Jönssonligan och 100-åringen som Jag skulle gärna göra fler. Är det bra sammanhang så blir man bra. Här är de 5 hetaste filmerna inför hösten. Kvalitetsauto 640p 480 spola tillbaka 10 sekunder. Nästa live 00 000 4500 till 45 Chromecast under texter inställningar fullskärm. Här är de 5 hetaste filmerna inför hösten 00 och 45. Jens Petersonartikeln handlar om Jens Hultén, följ Peter Jöback FÖLJLS. Också 14 september TV, Ingen utan skuld, underpresterande thriller om vapenindustrin 15 september, film från kustjägare till succéskådespelare 9 september, film korrupta kommunpolitiker och misstänka ministrar 5 augusti, musikveckans singlar party och politik 3 augusti, musik Peter Jöback släpper ny singel.